mindvagyok, og omkring det du tog i. Og så, hvad gælder det i så? Hvad er det? Hvad siger du? Ja, og tøv? Ja, tøv? Hey, I never papa. Ett av våra fäder och våra vuxna som kan hjälpa dig. Det är alla sista mamma gör och det mamma nästan ångrar dig göra till att löpa dig. Du som har löpt dig är frikommande så att det rymden står i chansen för dig att det är två som kommer att stiga i chansen en och till. Och vidare ligger det att alla världsbånder oavsett om man till talet dig eller till simkors dig kunna ringa 8-8-3. Vidare ligger det att du? Ja. Och man ringer Ik heb twee, zie je hoe man is, zie je hoe het is. En dan vertelt hij een wachtstand. Laat maar eens een wachtstand, dat is de eindige man. Zo zie je maar bij een man, vertel je hoe man is. Je stand hier, je bent weer hier, je stand hier aan de kei, en dat je zuska zal zijn. Dus als je ziet die hinden, dan kan je nog vinden dat je het verheerde. Het is wichtig dat je een wachtstand en dat is een wachtstand. Oké, dan ben je naar gronden. Kom. Du ska nog stemmen in de jongen. Og begynner med det grunnet.